i många år nu så har jag spelat för Helsingborgs tennisklubb medan jag varit i USA på college. Men nu är jag hemma och på tisdag så drar Elitserien 2020 igång och jag ser jättemycket fram emot det här. När jag kommer ner till Helsingborg när jag är hemma så har vi alltid grymma träningspass, bra gruppsammanhållning och vi har tränare som verkligen får ut det bästa. Ja, hallå allihopa, mitt namn är Heikki Raivaara. Jag är kapten för damlaget här i Helsingborgs tennisklubb. Vårt mål för i år är att vara ett topplag. Vi har 15 hungriga och målmedvetna tjejer som alla är beredda att spela för laget. I år så har vårt lag en väldigt bred trupp med många starka tjejer och jag tror att vi har en bra chans att ta hem guldet i år. Men som alla vet så har vi många bra lag och hög konkurrens i elitserien för att många stannar hemma och de bästa spelarna är med och tävlar. Så jag tror det kommer bli en tuff kamp, men som sagt, jag tror på HTK. På tisdag drar matcherna igång och jag ser jättemycket fram emot det här, så nu kör vi! Favoriterna för i år, det är väl som vanligt fair play, säkert några andra, det beror ju på hur mycket de ställer upp med för lag. Vi kommer i alla fall att vara beredda den 10 november. Cheers.